Utmärkelsen bäst i branschen byggverksamhet tilldelas i år Skanska, som 27% av respondenterna angett som bäst på kommunikation i sin bransch. Hammer och Holmborgs delägare Kristina Hammer och Jenny Pöldvar från kommunikationsavdelningen åker ut till Skanskas kontor för att träffa informationsdirektör Katarina Grönvall och lämna över priset och ta reda på hur viktigt kommunikationsarbetet är på företaget. Det känns fantastiskt roligt att bli framröstad av branschen för Sveriges kommunikatör inom byggbranschen. Jätteroligt, jag är oerhört stolt över mina kollegor och vårt arbete. Ja, jag skulle vilja lyfta fram en del som jag är specifikt road av och glad för att vi har lyckats med. Det är att lyfta fram Skanska som en samhällsbyggare som är duktiga på grönt byggande, värdesätter etik och arbetsmiljö, otroligt viktiga frågor. Men att vi också har blivit väldigt populära som arbetsgivare, vilket jag väljer då att tolka som att vi har blivit duktiga på att lyfta fram att vi är en duktig arbetsgivare. Så det är jag glad för. Alla våra målgrupper så att säga, har en uppfattning om Skanska, och däribland finns ju allmänheten också. Alla våra kunder, de som väljer att köpa våra bostäder, det är ju så att säga allmänheten. Varje gång du åker förbi ett bygge där du ser en Skanska-skylt så skaffar du då, utan att du kanske tänker på det, en uppfattning om Skanska. Så att jag skulle säga att visst, arbete med samhällskontakter är jätteviktigt, men absolut så är arbetet med våra kunder och allmänheten lika viktigt, om inte viktigare. Kommunikation är kopplad till affären. Vi säger att den kommunikation som vi gör ska alltid vara kopplad till affären, och den ska hela tiden vara med och driva och hjälpa och stödja affären. Så jag tycker den är väldigt, väldigt viktig och känns helt naturlig. Vi har en jättebra höjdpunkt i år. Vi fyller nämligen 125 år. Alltså det var 125 år sedan som det här bolaget grundades. Och det ska vi fira. Det ska vi fira på olika sätt. Vi har tagit fram en bok som handlar om våra första 125 år, där vi lyfter fram alla de fantastiska projekt som vi har över hela världen och de personer som har varit med och tagit fram dem. Hej, jag skulle vilja rikta ett stort tack till alla mina kommunikationsmedarbetare på Skanska för att ni har vunnit detta pris tillsammans med mig. Jätteroligt, jag är oerhört stolt. Och så vill jag tacka också alla som har deltagit i den här tävlingen och röstat på oss. Tack för det!